Hej, det här är Niklas Folkegård på kursen 3D-modellering och animation i open source-miljö. Det här är del 7 i en serie videosnuttar som handlar om ljussättning. Vi jobbar i Cycles Render och vi jobbar i Blender version 2.71 i den här serien. Och vi går igenom uppgift 5 på kursen, steg för steg, sakta men säkert. I den förra videosnutten så gjorde vi volumetriskt ljus, det vill säga ljus som där man kan se ljuskäglan när den färdas genom luften. Lite grann som när man lyser med en ficklampa i dimma till exempel. Nu ska vi göra bakljus, ljus som kommer bakifrån helt enkelt. Och jag aktiverar lager 11. Här ska vi sätta ljuset. Men först går jag till lager 7 och hämtar en lampa. Den här aria-lampan. Vi duplicerar den. Hit D, Escape, M och Alt 1. Så att jag får över den till lager 11. Sen så tittar jag på lager 11. Här ligger lampan. Nu ska jag bara ställa om så att lampan siktar på C3-torusen. Det gör jag i Object Constraint-rutan. Jag rullar ner här och väljer C3-torus. Så. Sen så flyttar jag den här lampan, G, och så rör jag den bort hit någonstans. Nu tittar jag från sidan, G, och så flyttar jag ner den så att den ligger liksom under hela torusen. En bit ner under det här röda strecket till och med. Så där och så där någonting kanske. Och sen går jag in i lampegenskaperna och ställer upp storleken till 5 och sen så stänger jag av skuggorna. Eftersom den här lampan ligger under planet som den liksom lyser igenom, så om jag har skuggor påslagna då kommer inget ljus att träffa själva torusformen. Stänger jag av skuggorna så får jag ljuset som går igenom planet och lyser på torusformen. När jag renderar så ser det ut så här. Och vi ser ju att det finns en kontur här borta. Men den är väldigt svag och vi kan gott och väl dra upp ljusstyrkan hos den här lampan. Nu står den på 100. Vi kan ställa upp den till 1000 och se hur det ser ut. Här har vi ett mycket kraftigare ljusfenomen. Vi ser tydliga konturer utav torusformen, både den här inre cirkeln och den yttre cirkeln här i vänster kant. Till och med är det så att eftersom vi får lite ljus på underlaget så får vi så att vi lyfter upp lite grann den yttre konturen även till höger. Men det är antagligen ingenting som kommer att synas särskilt mycket när vi sen börjar jobba med den här typen av ljus. Vilket vi ska göra nu. Vi ska nämligen flytta över till D3. Trycker Alt 2 och så ser vi, här har vi den sista torusformen. Går tillbaka till C3 och duplicerar den här aria-lampan. Och det är alltså Shift D och så Escape och sen M och Alt 2 för att lägga den i lager 12. Så. Och sen så trycker jag Alt 2 för att se lager 12. Och så ska jag ställa om så att den här lampan siktar på D3-torusen. Det gör jag ju i Track to Constraint-rutan här. D3-torus väljer jag. Så. Och sen ska jag flytta den här. Och jag flyttar den 4 enheter i X-led. GX4-MT. Så. Och bara för att se om det blir likadant så renderar jag ut den. Ja men visst. Här har vi ju en kopia utav C3-torusens belysning. Bakljuset i D3. Och nu ska vi göra någonting som kallas för trepunktsljussättning, där bakljuset är en viktig del, men inte den viktigaste. Alla delarna samspelar och är lika viktiga, skulle man egentligen kunna säga. Men man jobbar med tre ljuskällor som brukar kallas för keylight, fill light och backlight. Det vi har nu det är alltså en backlight. Keylight, det är den ljuskällan som agerar som huvudsaklig ljuskälla som indikerar varifrån ljuset i scenen kommer och som belyser de viktigaste elementen i scenen. Sen har vi fill light som används för att lätta upp skuggor och
belysa sånt som inte syns i, av keylight. Och sen har vi backlighten som vi har lagt på först nu. Och den används för att just ge konturer kring objekt och ge en djupkänsla, lyfta ut objektet från bakgrunden lite grann. Men för att vi ska kunna hantera det här lite smidigt så tänkte jag att vi tar och byter namn på den här lampan. För nu heter den här Aria.002. Men vi döper om den till D3 Backlight. Så. Så har vi ett tydligt namn på den där. Sen ska vi lägga på Keylight. Och Keylight kommer att vara en... Det kommer att vara en sån här... geometrisk lampa, ett plan. Det vi hade i lager 9, den här lilla planet, kan vi duplicera. Och då tar jag Shift D, Escape, M och Alt 2 för att flytta den här till lager 12. Och sen så går jag tillbaka till lager 12 och här ligger den. Ska jag ställa om Track 2 Constrainten så att den står på D3 Torus istället. Så där ja. Och sen ska jag flytta den 12 enheter i X-led, GX12. Enter. Sådär ja. Jag passar på att ställa upp ljusstyrkan i den här också till 7. Och så renderar jag ut det här för att se hur det ser ut. Och redan här så börjar ju ljussättningen på den här torusformen bli ganska bra. Den täcker liksom in stora delar av objektet. Det är fortfarande lite här borta som är lite svart. Men annars så har vi fått ljus på det mesta i den här scenen. Vi ska byta namn på den här lampan så att den heter D3 Keylight. Så. Och sen ska vi ta och lägga in Fill Light. Och då kan vi göra en kopia av Backlight faktiskt. Så Shift D, Escape. Och sen så trycker jag 3 på det numeriska tangentbordet. Och G och så flyttar jag upp den här lite grann. Så, och sen 7:an och sen så flyttar jag runt en liten grann sådär. Och det här ljuset ska vi inte ha en styrka på 1000. Vi ska ha en styrka på 25 på den här. För den är bara till för att lätta upp lite grann. Så, en rendering av det här ser ut. Vi har fått upp lite ljushet i de mörka partierna, men vi skulle gott väl kunna få till lite mera. Så att om jag tittar på den här fill light placeringen så ser jag att jag kanske skulle kunna lägga den lite uppifrån, lite därifrån och sen så kan jag dra upp storleken lite grann, kanske upp till 8. Så täcker den här fill light lampan in lite mera. Jag byter namn på den här också till D3 Fill Light så att vi inte glömmer bort vilken lampa det är. Renderingen ser ut så här. Ja, så här ser renderingen ut nu. Och genom att hålla vänster musknapp över renderingen så kan jag ju liksom gå in och se vad färgvärdena har blivit i de olika pixlarna i bilden då. På ställen där jag misstänker att om det liksom misstänker att det blir för mörkt eller för ljust så där. Det här där det är mörkt till exempel så kan jag se att det är inte helt nere på noll i det blå elementet då, utan det finns fortfarande lite färg att spela på. Och gå in och titta här borta där det är väldigt ljust så se att på sina ställen så går det gröna värdet här nu upp över 1. Och då skulle jag egentligen behöva sänka backlight-lampan. Sänka den lite grann för att få ner det här färgvärdet. Så. Men det här kan man hålla på och spela med fram och tillbaka. Det här är ju bara en övning för att se lite grann hur trepunktsljussättning fungerar. Så att, vi nöjer oss här helt enkelt. Och sen så ska jag visa lite mer grejer i nästa avsnitt. Tack och hej!